Hej och välkommen till Lena Sims. Det är några som har frågat efter hur jag bor och då tänkte jag ju faktiskt göra min lägenhet här, för jag bor i lägenhet. Och det är i en stadsdel i Gävle. Och då ska vi börja med, ska titta lite hur stort jag ska ha då. Börja väl med framsidan av huset så här. Om jag tar, måste räkna lite här hur jag ska ha det. Kanske så här någonting. Oops, får inte glömma den där. Lägenheten är ju ganska lång så där inåt. Vi ska se här. Jag tror det vart för stort det här nämligen. Vi får se om det där räcker. Men då så. Och det är väl inte så särskilt högt i tak här. Det är ganska normalt. Här framme har vi i alla fall en balkong. Och det är lägenheter på den sidan. Och här är det trapphus då. På höger sida. Så vi ska ta bort den här balkongdelen nu. Ta, den är inte så där jättestor. Så. Och då är det ju vägg till grannen där. För de har också en balkong ut här. Men här framme är det ett räcke. Och det är ju egentligen lite. Ja, vad är det för färg på den egentligen? Den är lite grön faktiskt. Jag tror jag ska ta. Nej, jag gör så där. Det får vara så länge. Och sen här har jag kök och badrum bredvid varann här. Vi ser hur jag får till det. Ja, det är nog lite smalt faktiskt. Jag får nog lägga till här lite. Dra ut den här. Men jag behöver ju komma in i huset också. Ja, jag säger det. Jag flyttar på huset så länge. Jag måste faktiskt ställa den alldeles där. För att få på plats med allting här. Vi ska se. Kanske om jag drar ut den. Vi får se. Vi provar så här. Jag ritar ut köket först här då. Och den är så någonting. Vi ser om det stämmer sen med det övriga. Där är toalett. Nej, det är ju hallen först där. Så. Sen är det toa. Och badrum där. Ja, så ser det ut. Här är hallen. Rita ut den också då. Så. Här går man in. Jag ska rita det sen. Och här är mitt sovrum. Uppsan, inte ut där inte. Tillbaks. Och här är lilla datarummet. Så vart det för stort det här nu på något vis. Nej, det kan nog stämma så här. Ja, ni ska veta att det är ganska ungefär allting här. Ska vi leta rätt på lämpliga fönster här till vardagsrummet? Så. Någonting. Och lika här också har jag två fönster så här. Ja, jag måste tydligen ha fusk.
så där för att kunna ha dem här in till varann här. Det gick ju så bra där, vad konstigt. Ja, ja. Det här är mitt datarum och kök där. Jag tror jag ska ha en vägg här, för att här är det nämligen bara garderober som jag kan ställa in så här. Det är vita, de är helvita. Och så en till. Och så är det ju en till här egentligen också, men det funkar inte. Ska vi ha lite lyser då, inne i huset? Vi tar, de här brukar jag alltid använda, de är jättebra. Och där har vi vardagsrummet, sovrum, hall, toan, badrummet och köket. Så. Och det här huset, det är ju ett tegelhus. Så om jag hittar en bra... nej, den där stämmer inte. Den här är ganska lik hur det är här. Vi ser, nu fick jag göra så här bara för att det är så mycket rum. Det blir bara en sektion åt gången när man håller ner skift och så klickar så. Ja, nu ska vi se. Ska vi börja med golven? Här i köket har jag faktiskt, det är ju plastgolv, ni vet hur det är. Inte rutigt, inte grönt. Kan man ta den där då? Nej, den var ju för tråkig. Jag ska se om jag kan använda de här golven, tror jag. Blir nog bra. Och sen har jag såna här golv här. Den andra ledden, så. Och där också. Och där. Och sen i badrummet så har jag det här. Nej, det har jag inte. Jag har blått. Var hittar jag en sån färg då? Nej, det stämmer inte heller. Jag ska söka lite här. Färger. Blå. Jag vet att jag hade en färg förut som jag kunde... Där. Det är ju exakt den här färgen. Jag kan ju ta den här förresten. Så, det är precis den här färgen. Och i köket så har jag vitt på alla väggar utom här nere, är det ju lite randigt. Så är det så noga hur det är då egentligen. Se om jag hittar en sån där, den där randiga. Det är typ sån här, men inte, den är ju liksom mera grå. Se om det finns här. Jag tror det är den här. Det är den här delen där jag har matbordet. Ja, nu var jag tvungen att avbryta lite för min mobil plingade här. Men då har jag gjort klart här med tapeterna i de olika rummen. Här har jag som en fondtapet och övriga väggar är grå i mitt datarum. Och sen i vardagsrummet så har jag faktiskt en sån här glittrig, lite glittrig tapet.
Och det är lite sånt liknande mönster på den, men det fanns inte det, så det fick bli den här. Ja, vi kan väl börja med köket här då. Det är köksskåpen här först då. Ta fram köket och köksbänkarna. Jag tror faktiskt att jag börjar med kylen. Jag tar de här vanliga. De är... Väntas nu. För här har jag ju en arbetsbänk. Där är kyl och här är frys. Sätter dem lite bättre mot varandra så här, om det går. Ja, det får vara bra så där. Och sen här har jag städskåp och grejer, så att det kan man väl sätta så här då, tror jag. Jag tror jag använder dem här. Fast det är inte riktigt likt. Jag har inte såna här knoppar, utan det är liksom mera såna här raka, som här ungefär, fast i metall. Ja, och sen här har vi då diskbänken. Så. Och så. Och det blir jättelångt här nu, säger jag, för att de här är ju så korta på något vis. Och så är det min spis då. Jag har en sån här spis med sån här inte såna här gamla sortens. Om man säger så. Så säger vi. För här har jag mikron. Kan vi sätta dit den på en gång? Den är röd. En röd mikro har jag där. Och här är ju diskbänk också egentligen. Metall. Eller ja. Sen har jag ett litet, en liten pluttig del här. Jag ska se. En sån här lite kortare. Där, det är kastrullskåp där. Och sen gör vi överskåpen. Jag kan väl sätta den här. Nej, det där stämmer ju inte. Jag har ju, vad heter det? Här är ju sånt. Och sen en till sån här. Och sen kommer en stor spiskåpa har jag där. Finns det ingen sån här? Den är liksom böjd fast... Inte så här liten, den är böjd utåt. Jag tror jag tar den här istället. Den liknar den mer. Så. Fast den här böjen går ända upp i taket. Så. Och här är det ingenting. Så, det var köket. Och sen, ja, det var inte klart än. Här har jag ju mer skåp här. Här har jag en sån och sen är det den här yttre delen här som går så där. Stämmer det då? Eller ska den vara så? Nej, det kan inte vara. Det måste vara så här. Ja, den ska ju vara nära där förstås. Ja, och sen kommer de andra. Raka så här. Och här har jag min kaffebryggare.
Mocka Master, ska vi se vad den är. Den är rosa. Ställer vi där. Och sen här uppe har jag ju de här skåp för kaffemuggar och sånt. I det skåpet. Och sen här uppe har jag ju också ett skåp. Och så blir det den här lilla då. Så. Att inte den går nära där då. Ja, men så i alla fall har jag. Och här har jag lite böcker och sånt. Vi ska ta och se om det finns någonting. De där kokböckerna här har jag framme här. Om jag hittar några sådana nu plötsligt här, lite snabbt. Förresten, den här måste jag placera på en gång här. Det var egentligen inte plats där. Jag får minska ner den. Så liten vart den. Jag tror vi struntar i den helt. Men ni vet att det är ett element under varje fönster här. Ja, så där, ja, då var skåpen klara här. Vi fixade det där med böcker och sånt joxen. Nu blir det i alla fall. Jag tror jag måste höja det där lite så. För här ska det vara matbordet. Matbord. Ett helt vanligt rakt. Sånt. Ställer inte alldeles in till fönstret där än inte. Då ska vi se här. Kom här lilla vän. Och så stolar. Och jag har ju såna här. Det är inte de här heller. Jag hittar inga som liknar dem riktigt. Lite åt det här hållet är det faktiskt. Så jag sätter dem. Fyra stolar så har jag. Och sen har jag faktiskt en pall som brukar stå här. Den här IKEA-pall, ni vet. Så man kan kliva upp i överskåpen. Och så har jag ju en. Ett litet skåp här. Med glasdörrar. Vi ska titta om jag hittar den. Någon liknande. Nu vill se. Bänkytor tror jag det finns. Kanske här någonstans. Nu vill se. Den är rätt smal. Kanske den här skulle kunna duga. Tror jag. Vi provar med den. Fast den är smalare egentligen. Den jag har. Jag tror jag får flytta lite på fönstret. Och så sätter vi den lite mer så. Så stämmer det. Och här är ju balkongdörren förresten, kommer jag tänka på. Och den är det ju. Den är ju ungefär så här. Eller jag kanske tar den där då som är lite. Lite bredare så. Man är ut på balkongen där. Egentligen så är det inte så långt här igen. Undrar om jag kan ta. Minska, men nej, då stämmer det inte här borta igen. Ja, det är knepigt hur det är. Men i alla fall. Sen har jag en gardin här. En gardinkappa bara som är i den här färgen. Ganska, stämmer ganska bra. Så. Och så har jag kattskålarna här. Då ska vi sätta dit lite kattskålar faktiskt.
Nu då? Det är väl viktigt att de har sina rätta skålar. Den är det torrfoder i och så den här andra är det den vanliga maten. Blötfodret då. Här har jag faktiskt en almanacka. En vägg. Bara för att jag har fått den utav min svägerska. Tantkalendern heter den. Den är rätt kul. Vi ser om jag hittar på en kalender här. Det brukar ju finnas här. Här har vi en. Sätter nog en katt där bara för att jag har katter. Undrar om man kan förstora. Nej, då blir den jättestor. Nej, men i alla fall. Ni förstår hur det hänger ihop. Och här har jag bara en matta i köket sen. Som jag hittar den här mattan som jag tänker på. Kan man förstora den, tro? Det vart ju väldigt stort, men det får duga. Det får duga sådär. Och sen är det ju lampor här under också för den delen. Och här är det ju kakel faktiskt. Jag tror vi sätter så här. Och så där också är det det. Och här hänger mina kökshanddukar. Sätta dit en sån här. Eller jag kanske kan sätta dit såna här vita bara. Det är bara vita. Oj vad den hoppade. Den hänger där. Och sen här hänger det saxar och såna grejer. Jag ska nog sätta dit den här lampan först. Den är alldeles under här vid diskbänken. Så. Och sen har jag ju lite lyse här. Den ska vi också minska ner. Så. Ja just det, jag har ju taklampa här också förresten. Se om vi hittar någon sån som passar här. Taklampa. Den här tror jag blir perfekt. Så. Jag har en sån där som det är två stycken såna här lite större glasskärmar som hänger där. Ska vi ta bort rutorna får vi se. Ja, egentligen så skulle den här väggen vara så kort. Egentligen. Jag tror jag ska ha den så för det ser mer normalt ut härifrån. Ja, nu kommer vi till datarummet. Och här har jag en svart bokhylla. Eller två egentligen, bredvid varann. Då ska vi se om vi hittar någon bra. Som liknar den. Här har vi svart. Ja, de får sitta så där. Det blir bra. Och sen här har jag en golvlampa. En helt vanlig vit. Hittar ingen sån riktig. Jo, en sån här typ. Jag måste titta på den. Den har vit skärm så. Och sen in till den en fåtölj.
från IKEA. Ska vi se om vi hittar. Jag tror det var. Det här är ju en sån ganska mycket. Den är. Egentligen så är det blommor på den. Ska se om vi hittar någon här då. Ja, det där får duga. Den är egentligen med svart botten och rosor i olika färger. Så står den. Nej, den står hitåt. Ser jag. Ja, det gör den. Och sen här har jag ju sybord och databord. Ska vi sätta dit dem också då. Nu sätter vi dit dem och vi hittar. Det är såna här helt vanliga. Den här är förresten svart. Där jag sitter. Där har jag den. Och sen har jag mitt sybord. Den är en annan färg tyvärr. Ja, så är det. Och i hörnet är det ingenting. Massa sladdar och åker ner där. Och. Ja. Ska vi sätta dit min dator först då. Det är ju en sån här typ. Och burken står här nere på golvet. Ja, nu fick jag faktiskt göra lite utanför kameran för att den här videon blir så himla lång. Så jag satte dit en byrå här som jag har. Och den går egentligen inte framför garderoben där för att den är lite kortare. Men det fanns ingen som var så bra. Och gardiner har jag satt dit då. Och de är egentligen i den här färgen som den här smala delen här. Och så brukar jag persiennerna för jag vill inte ha solen in här när datorn är på. Och så gjorde jag vardagsrummet. Här har jag mitt piano och så en hylla här med en lampa. Och tavlor. Och gardinerna är faktiskt i precis den här färgen. Och här är katternas klätterträd. Och tv uppe på en sån där bänk. Och sofforna är faktiskt inte rosa, men jag vill byta det till rosa. De är grå. Men bordet, soffbordet och lilla bordet där är ju vita då. Och här har jag en turkos IKEA-lampa som jag bara älskar. En bordslampa. Och så har jag lite blommor här och lampor, fönsterlampor ska det där föreställa. Fast här fick det bli, ja, såna golvlampor. Och sen hallen. I hallen har jag då garderober också. Och en, ett litet hallbord eller en bänk så där. Och en lampa på det. Och spegel. Och i sovrummet har jag lila tapeter. Och en vit säng då. Och lite prylar här. Så, linneskåp och en byrå där jag har, ja, lite allt möjligt. Och så har vi hatthyllan här med paraplyställ och det. Och så har vi lilla toaletten. Där är det kattlåda förstås. Jag satte två stycken i spelet eftersom jag har ju två katter. Och så har vi lilla badrummet. Eller lilla och lilla. Men i alla fall den ser ut så här. Och så gömde jag en dusch här bakom. För det är egentligen badkar med dusch. Och min tvättpelare här och handfat och det. Alltihopa. Så såg det ut. Och så här ser hela huset ut då. Jag brukar ha blommor så här. Just nu är det inga blommor bara för att det är ju vinter. Så att. Men så där bor jag. Så om ni är i Gävle så välkommen att titta in. Jag har alltid kaffepannan på. Eller kaffebryggare.
Så tack för att du tittade på hela den här videon. Så hörs vi snart igen. Hejdå!